det måste ju ändå vara att, då, att ägarna har kört en ny asfalterad väg. Man kollar här. Ja, det löser upp lite i alla fall. Inte bra att göra så, men... Oj, här är det mycket. Ser det ut här? Ja då. Får bara ligga här så löser det nog snart upp. Fan, det mesta tog ju faktiskt Biltemas. Det är lite kvar. Men